I den här uppgiften så ska jag förklara vad x och y betyder i den här funktionen. Och då såg jag det att det handlar om godis i en godisaffär. Och det dyrare godiset kostar 7,90 kronor hektot. Och det billigare godiset kostar 4,90 kronor hektot. Så då ser jag här att här har jag 4,90 multiplicerat med x här. Och här har jag 7,90 multiplicerat med y där. Så x, det är lika med antal hekto som jag köper av det billigare godiset. Och y är lika med antal HG hektogram av det dyrare godiset. Sådär. Så då har jag löst A och B. Välj en av ekvationerna i ekvationssystemet och förklara vad ekvationen betyder. Så då kan jag titta på den här. X plus y är lika med 5. Så det här betyder alltså den totala vikten av det här godiset som man köper. Är 5 hektogram. Eftersom x stod för antalet hekto av det billigare godiset man köpte och y stod för antalet hekto av det dyrare godiset man köpte, så tillsammans så blev de 5, så betyder det alltså totala vikten av det godiset man köper är 5 hektogram. Sedan har vi den andra ekvationen, 4,90x plus 7,90y är lika med 30. Och det här, den här ekvationen visar alltså att när man handlade godiset fick man betala 30 kronor. För x är det ju antalet hekto av det billigare godiset. Och tar jag det och multiplicerar med priset så får jag hur mycket det billigare godiset kostar. Och så sen har jag här hur mycket man köper av det dyrare godiset multiplicerat med hektopriset för det dyrare godiset. Och lägger man ihop då priset man fick betala för det billigare med priset man fick betala för det dyrare godiset, så blev det alltså 30 kronor. Så sedan har vi då C. Jag ska lösa ekvationen. Så. Och löser jag då det här ekvationssystemet så ska jag sedan också besvara Patriks fråga. Och Patrik frågar sig, är det möjligt att handla precis 5 hektogram godis för 30 kronor? Så hittar jag en lösning här då på det här ekvationssystemet så kan jag svara Patrik att ja, det är möjligt. Hittar jag inte någon lösning så måste jag svara honom nej, det är inte möjligt. Så jag tittar på det här ekvationssystemet och så sen bestämmer jag mig för att bryta ut och skriva att x är lika med någonting här. Så jag tar mitt ekvationssystem, ett x plus y är lika med 5 och 4,90x plus 7,90y är lika med 30. Och så bryter jag ut x ur den första ekvationen. Så får jag att x är lika med 5 minus y. Så sätter jag in det i den andra ekvationen så får jag följande. 4,90 5 minus y plus 7,90y är lika med 30. Så tar jag 4,9 multiplicerat med 5 som är 24,5 minus 4,9y är lika med 7,9 plus ska det stå där.
Vi gör om det här. 4,90 gånger 5 blir det där gånger det blir det. Sen ska det stå plus 7,90y. Plus 7,9y är lika med 30. Sedan så lägger jag ihop då 7,9 minus 4,9. Så får jag det till 3 stycken y. Så jag får 24,5 plus 3y är lika med 30. Så drar jag bort 24,5 från båda sidor. Så får jag att 3 stycken y är detsamma som 5,5. Och dividerar med 3 så får jag att y är lika med 1,83 hektogram. Så man handlar 1,83 hektogram av det dyrare godiset. Och sedan så sätter jag in då y-värdet i det här sambandet som jag hade här uppe för att bestämma hur mycket man handlar av det billigare godiset. Så x är lika med 5 minus 1,83 som är då detsamma som 3,17 hektogram. Så svar ja, det är möjligt. ,83 hektogram av det dyrare. Och 3,17 hektogram av det billigare. Så. Och vi kan bara avsluta med att skriva lösningen på vårt ekvationssystem lite snyggare. 3,17 här och y lika med 1,83. Sådär.